är man ung så finns det väl ingenting liksom. Det är svårare längre fram i livet, men när man är i tidigt skede så testa. Såklart. Dra plåstret. Våga. Du måste liksom tänka, vad är det värsta som kan hända? Ja. Och det värsta som kan hända är väl att det går i stöpet, men då är det bara att jag börjar om och gräva nytt hål med, liksom, eller så det är, eller bara och bara gräva ett nytt hål. Ja, man ska ju gräva det, man ska. Ja, såklart. Jag heter Henrik Jonsson, är 35 år gammal. Ja, jag heter Fredrik Jonsson och är 42 år. Jag är ju kock i grunden, eller det är vi båda två, men har jobbat med det väldigt många år. Men de senaste 3 åren har jag jobbat som bagare och nu är jag då bagare och pizzabagare här. Och jag gjorde en liten sväng om där för några år sedan och gick över till hantverkaren, så jag har varit snickare de senaste 4 åren. Men hjärtat ligger ju självklart i matlagning och nu är jag pizzabagare igen. Igen, ja. För det har du gjort innan. Ja, pizzabagare innan. Redan då under skolan, vet jag, då pratade vi om att vi skulle starta krog tillsammans, jag och en kollega, eller en kompis då, som i framtiden då vi startade Volt tillsammans med liksom. Så det, den drömmen gick ju som det skulle liksom, så att det har man väl uppfyllt. Det går ju liksom att skapa en krog med unika grejer liksom, tillfluget från hela världen och vad det är, liksom, men genom att skapa ett ramverk och att man liksom sådär, det här jobbar vi med, och då är det ganska lätt att bara säga, vad finns i närområdet? Hur lagar man mat här och vad ska vi lägga vikt på? Liksom, ja. Och så får det utgå därifrån, och råvarorna är ju alltid startpunkten liksom. Ja, jag har ju lillebrorkomplex. Fredrik har ju varit min förebild med tanke på hela den stora långa resan han har gjort, och jag har ju följt han från Norge till Stockholm liksom. Så att det, Fredrik har varit min största inspirationskälla, eller så, för att det är så nära för mig, för att det är liksom en bror liksom. Så det, och jag inspireras väldigt mycket av just hans tänk och hans, det som han gör. Så har jag ju, jag går ju tätt efter i hans fotsteg liksom, eller på köket. Jävligt fint sagt. Jag har väl haft, man har väl haft jättemånga förebilder, tänker jag. Alltså, de kommer och går, och det är ju trender i matlagning också liksom. Men ju mer man lagar mat och ju längre man kommer på sin resa, ju mer förstår man vad man gillar och vad man tycker är kul att göra liksom. Så att man har ju som alla liksom unga har testat det mesta, men nu rotat sig i något annat. Och jag tycker liksom det här hållbarhetstänket, och det finns ju folk som driver någon zero waste restauranger och grejer liksom, även om en restaurang är svår att hålla hållbar liksom, men jag gillar ju liksom det tänket väldigt mycket. Ja, men kul och hållbart har väl, ändå med där, men även om det kanske är ett tråkigt bandkräm, men det ska den som ger sig. Ja, så är det. Och det här med tid och rum, alltså att vad man befinner sig i både liv och plats, alltså det är väldigt viktigt tycker jag. Precis, ju, nu när man har familj och barn, så är det så här, ju äldre barnen blir, ju enklare kommer det väl bli att investera mer tid och göra. Det är inte säkert. Ja, men dina är inte så gamla. Nej, det är de inte. Så mitt är inte så gammal. Nej.